Igår kom beskedet att Sverige ska underteckna konventionen om ett internationellt förbud mot klustervapen och den svenska bombkapsel 90 ska sluta tillverkas. En seger för alla de som arbetar för nedrustning och avväpning, men fredsarbetet kan bedrivas på olika sätt och det är det vi ska prata om nu. Maj-Britt Theorin, välkommen hit. Tack ska du ha. Du har lett den svenska nedrustningskommissionen, du har suttit i riksdagen och EU-parlamentet för Socialdemokraterna och i decennier varit engagerad i nedrustningsfrågor av olika slag. Allra först att Sverige skriver på den här konventionen mot klustervapen, vad tänker du om det? Inte en dag för tidigt. Det är väldigt bra. Och varför blev beslutet så, tror du? Jag tror att opinionstrycket blev för starkt. Det var allt för många, både länder och framförallt folkopinion som reagerade mot de här vapnen. Så det var väldigt bra. I en studio i Malmö finns Martin Smedjeback. Välkommen till P1 Morgon du också. Tack så mycket. Du är aktiv inom nätverket Ofog som just nu driver en kampanj mot svensk vapenexport och har genomfört flera rätt spektakulära aktioner mot svenska vapentillverkare. Vad tycker du om beslutet om att Sverige skriver på avtalet mot klustervapen? Jag håller med Maj-Britt att det är en enorm framgång för fredsrörelsen och det visar att folkligt engagemang verkligen kan skapa mer fred och mindre dödande. Men vi kan ju inte slå oss till ro mot det, för fortfarande så finns det ju väldigt många vapen som Sverige bidrar med i världen. Även om vi nu inte kommer bidra med bombkapsel 90. Mm. Vi måste fortsätta. Ja, du och Maj-Britt Theorin, ni vill arbeta mot samma mål men med helt olika metoder. Ni har olika syn på det här på hur fredsarbete kan drivas. Martin Smedjeback, du greps i fredags av polis i samband med en aktion där du tog dig in i ett företag som tillverkar krigsmaterial. Och du har också varit med och förstört granatgevär på Saab Bofors anläggning i Eskilstuna. Alltså, varför använder du dig av sådana metoder? Vi inser att situationen är så allvarlig idag. Det är ett nödläge. Sveriges vapenexport har tredubblats bara från 2001 till 2007. Och låt mig säga först att vi använder många olika metoder. Från vanlig opinionsbildning till samtal med vapenföretag, med politiker, med myndigheter och så vidare. Men det krävs att medborgare tar sitt ansvar och går in och griper in konkret. Och men när du griper in så här konkret att du går in och förstör granatgevär, alltså varför gör du det? Vi vill gärna inte kalla det förstöra, för vi oskadliggör vapen. Vi sätter människoliv framför egendom. Och vapen är ju inte vilka produkter som helst, utan vapen är till för ett enda syfte. Det är skada och döda människor. Så vi tycker att vi har rätt att göra detta. Du har tagit steget till det som du kallar civil olydnad och har förut arbetat inom den kristna fredsrörelsen. Varför bestämde du dig för att byta fot, så att säga? Ja, jag har jobbat med icke-våld i flera år och studerat frågan. Jag har sett att många icke-våldsrörelser och fredsrörelsen runt om i världen har använts av denna metod. Och väldigt framgångsrikt också. Till exempel medborgarrättsrörelsen i USA. Och det är ingenting vi ifrågasätter idag, att de använder civil olydnad med någonting som hyllas. Men även medborgarrättsrörelsen på den tiden blev kritiserad för att vara extremistisk. Mm. Men om vi stannar vid det som du och dina kollegor håller på med då och låter Maj-Britt Theorin reagera på det. Mm. Vad säger du om Martins metoder? Jag tror inte på dem. Jag tror faktiskt att land, både nationellt och internationellt, måste bygga på lagar. Och jag kan inte tillåta mig själv i vart fall att säga att vissa situationer som man rätt att vara, gå i bryta lagarna och förstöra till exempel vapen. Jag förstår otåligheten, för den har jag burit med mig alla år. Mm. Men jag tror inte på metoderna. Man måste långsamt och metodiskt och envetet påverka både opinion, politiker och andra. Och det går att göra på väldigt många olika sätt. Så man kan nå framgång genom att gå, så att säga, även om det är den långsamma vägen, så måste man trycka på för att få igenom sina synpunkter, men inte genom att bryta lagarna. Men vad skulle ske om jag lät det här hända, om jag säger att jo, man får lov att göra det just när Bofors tillverkar vapen, men man får inte göra det i andra sammanhang? Då ger man sig ut på väldigt farliga vägar, tror jag. Martin Smedjeback. Det är ju så att vi bryter mot lagen när vi exporterar vapen. Vi deltar till exempel i det folkrättsvidriga kriget i Irak.
Det är att bryta mot den internationella folkrätten. Det har du fullständigt rätt i, Martin. Vi har ett beslut i Sveriges riksdag att vi får inte skicka vapen till länder som befinner sig i konflikt och krig. Precis. Men då ska du ta det med riksdagsmännen. Då ska du och alla dina kollegor tala allvarligt med dem. Vad har ni lagarna till för om ni inte följer dem? Men vi i fredsrörelsen, vi har gjort det. Du också. Vi har uppskattat jättemycket ditt engagemang, Marit. Du har hållit på i årtionden med detta. Men när det går åt fel håll hela tiden, när bara vapenexporten ökar trots att vi försöker gång på gång att göra detta och riktlinjerna inte följs, vad ska man då göra? Ja, man måste gå på, man måste få folk bakom som säger ifrån. Titta nu på det här beslutet som vi har fått idag, där regeringen äntligen fann tid nog att sätta ner foten och säga att vi ska inte ställa upp på klusterbomber. Ja, det är för att det har funnits en folkopinion som har tryckt på. Men jag tror inte att du hade lyckats om du hade gått in och förstört ett antal klusterbomber, utan det är just genom att man får en stark folkopinion som man kan förändra situationen. Mm. Och man ska göra det hela tiden, trycka på hela tiden. Men Marie, teorin, måste man alltid hålla sig till spelreglerna? Ja, i princip så tycker jag nog att man ska göra. Ja, jag tycker att man ska göra det. Jag tycker man ska hålla sig till spelreglerna. Men jag har förståelse för att just det här att jag vet när jag tog över efter Alva Myrdal så frågade jag om råd. Hon sa, jag ska inte ge dig några råd. Du måste jobba på ditt eget sätt. Men, sa hon, du måste vara otålig för att trycka på. Vi arbetade då väldigt metodiskt mot kärnvapen. Men samtidigt ha tålamod nog att inse att det tar tid. Det tar tid att ändra politiska beslut. Alltså jag håller ju med om det. Och, alltså, jag säger inte att ofog sitter med alla svaren. Jag är övertygad om att våra metoder är riktiga. Men vi behöver vara fler också som kommer in med sina synpunkter. Jag välkomnar alla till www.avrusta.se för att bidra med till kampanjen och med sina synpunkter. Martin Svedjeback, vad tycker du att du har åstadkommit med de metoderna som du använder dig av? Som Maj-Britt påpekar, så tar det lång tid. Vi kan inte se resultat varken imorgon eller kanske om en månad eller ett år. Men konkret så har vi stoppat vissa vapen som annars skulle använda till att döda människor. Till exempel Carl Gustav och Haubit som skulle till användas både i Irakkriget och Indien väldigt sannolikt. Mm. Men vad går gränsen för dig då för vad du får och inte får göra? Att skada människor och levande varelser. Det kommer jag aldrig göra. Mm. Nu blev du gripen av polis här i fredags. Vilket straff riskerar du? Mina kollegor som gjorde en aktion i Karlskoga, de fick 3 månaders fängelse och 220 000 kronor i skadestånd. Min rättegång kommer inte bli om flera månader, så det får jag se. Men skulle du önska att det var fler i fredsrörelsen som drev aktioner som du gör på det sättet? Absolut, jag tror det är nödvändigt att vi går in konkret och stoppar vapen som används till krig och exporteras till diktatur och andra människorättsförbrytare. Maj-Britt Theorin, du ser fundersam ut. Vad tror du om en sån utveckling av fredsarbetet? Nej, jag tror inte på det. Jag tror faktiskt, det är bra att du har ett starkt engagemang, Martin, det håller jag med. Men jag tror inte på metoderna. Du måste hjälpa oss att se till att väcka opinion och säga ifrån. Dels att vi ska ha lagar och att vi ska följa de lagarna. Och vi ska stoppa både vapenexport, dra ner på vapenexporten, stoppa kärnvapen, driva fram olagligheten emot vad som sker i världen idag. Men det gör man genom opinionstryck, genom att Men tycker inte du att det går i fel riktning? Hur kan vi få myndigheten ISP att fatta andra beslut? Jag tycker att vi ska få tag i regering och politiker som ska ändra besluten och stoppa det. Och tala om för varenda en att de inte sköter det uppdrag de har fått. Om de inte följer de lagar de har stiftat. Men Maj-Britt Theorin, har du aldrig känt att nej, nu får det vara nog, det räcker inte att prata? Jo då, många gånger. Jag har kommit hem och gråtit när jag inte ens kunnat övertyga min egen riksdagsgrupp. Så nog känns det jobbigt. Mm. Men det går att förändra världen. Säger Maj-Britt Theorin, för detta nedrustningsambassadör. Och vi hörde också Martin Smedjeback från nätverket Ofog. Båda två i P1 Morgon i Sveriges Radio.